Hej allesammans, jag är tillbaka igen. Jag vet att jag sa det för ett år sedan också. Och sen typ, vad var det, jag levererade 4 videos och försvann. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det. Men jag är i alla fall 100% säker den här gången att tiden finns för mig att hålla på med YouTube. Och jag har verkligen saknat det. Och under den här tiden så har jag kommit på säkert ett 50-tal olika videos som jag vill spela in till er. Som jag har skrivit ner. Så att jag har en hel del material till er. Men i alla fall, jag tänkte inte prata för mycket utan jag tänkte att vi ska starta videon direkt. Men innan vi startar så skulle jag bara vilja berätta en liten sak, och det är att vi väntar vårt andra barn. Så att jag ska bli mamma igen. Helt galet, jag är så lycklig, eller jag blir så lycklig, speciellt lilla Felicia som ska få bli stora syster. Så att kanalen kommer även börja innehålla lite allt möjligt från hur jag ska packa BB-väskan, hur jag planerar nu inför ett nyfött barn här hemma igen och så vidare. Men vi startar dagens video nu. Så jag börjar alltid min morgon med att sätta mig ner och gå igenom vad jag ska göra under dagen, om jag har några måsten eller så vidare. Och det var ganska fritt idag för att jag visste ju att jag skulle göra den här videon. Men sen brukar jag sätta mig ner och skriva ihop min to-do-list för dagen. Allt jag behöver göra och ordna med. Jag gillar att ha en lista som jag kan checka av. Jag checkar direkt av en sak från listan, och det är ju att lägga min beställning på det jag behöver beställa hem. När jag har beställt klart allting så är det bara att sätta igång dagen. Jag startar dagen med att sätta igång en bra podd eller musik. Visst, ni kanske vill se min mage, den har redan vuxit en hel del. Jag börjar med att städa allting som ska städas. Jag har ju min julrutin som jag har redan gjort. Jag har en gammal video på det som jag kan länka ner i beskrivningen ifall ni skulle vilja se. Den är nästan detsamma. Det finns lite extra saker jag gör idag som jag inte gjorde då. Men i stora hela så är den detsamma. Det jag gör nu är ju att jag bara putsar upp allting igen och städar och ser till att det är redo för att julpyntas. Självklart så måste jag även ta mig en paus och göra mig en smoothie. Förr så var det alltid att jag drack kaffe under tiden jag gick och städade eller så vidare. Men jag dricker inte kaffe nu längre. Så en smoothie passar perfekt. Och gärna sur. Så det blev mango och apelsin idag. Och sen vill jag bara berätta att ni som ser nu här att jag springer runt med samma sprayflaska både till att putsa, damma, putsa fönster och så vidare. Det är en egen blandning jag har i den här flaskan. Jag tror att jag har nämnt det i någon av mina gamla videos, men att jag kan lägga ut receptet nere i beskrivningen för er som skulle vilja veta vad det är jag städar med. Det är så effektivt och det är bakteriedödande, så att det är ett stort plus.
Och sen så har jag självklart under den stora julstädningen tvättat alla fönster och så vidare. Men jag sparade på vitrinskåpen just för att jag ville göra dem idag av en speciell anledning som ni kommer se lite senare här i videon. Okej, då är vi framme vid det rummet som enligt mig är det absolut tuffaste rummet att hålla städat och organiserat. Ibland när jag går upp här så kan jag bara, åh herregud vad har hänt? Men Felicia är väldigt duktig på att hålla det städat faktiskt, även om hon kan vara en liten virvelvind ibland. Men jag inser att jag skulle verkligen behöva ta en stor rensning i rummet och gå igenom alla leksaker och så vidare. Så att det kanske blir en liten video här i framtiden. Okej, så då var vi färdiga med själva städningen och det är dags att julpynta. Den här lilla julgranen som ni ser fick Felicia faktiskt åka och handla häromdagen. Alltså hon blev så glad och det var så gulligt. Jag hade själv en sån julgran när jag var liten. Jag kommer ihåg att jag tyckte det var så mysigt på kvällarna när man skulle lägga sig. Men det blir lite glitter och lite sånt. Man kan ju inte hänga upp för mycket porslin och så vidare på ett barns rum. Så att jag jobbar med det jag har. Då var det dags för nedanvåningen att få det lite julpyntat också. Och jag brukar lägga ut mina saker på bordet för att mitt julpynt har inte en bestämd plats. Utan jag brukar gå runt och testa lite, okej, här kan den stå, där kan den stå. Sen självklart vissa saker, till exempel som mitt tomteland, det har sin plats varje år. Jag brukar faktiskt sätta tomtelandet i en höjd så att Felicia kan sitta och titta på det. För jag kommer ihåg att det var en av de bästa sakerna jag visste vid jul när jag var liten, att sitta och pilla på mammas tomteland. Okej, så när jag satt där och packade upp alla julsaker så kände jag verkligen liksom att jag vill ha snö, jag vill liksom att det glittrar när jag går ut. Vi får inte alltid snö här nere i Skåne, men jag hoppas verkligen att i år att det blir en riktig vinter. Men man vet tyvärr aldrig. Är ni sådana som gillar snön eller slipper ni den helst? Då när jag höll på att lägga ut kuddarna och filtarna i soffan så insåg jag att jag nu faktiskt ville byta upp mig i år. Och Felicia behövde ändå lite nya filtar och sånt till sitt rum. Så jag tänkte hon kan ta det vi har haft här nere och så handlar jag nytt. Tyvärr har det inte hunnit komma till att jag filmar klart den här videon. Så jag tänkte att jag visar upp allting jag har handlat i nästa video för er. Så jag satte ihop granen nu, men jag tänkte faktiskt att vi ska klä granen den första advent tillsammans, hela familjen. Ha lite mysigt där vid vår första adventsfika.
Så till varm chokladen behöver man lite mörk choklad, lite krossade polkagrisar, marshmallows, en isbricka och också engångsskedar. Du ska smälta chokladen, fylla isbrickan, ner med skedarna och in i frysen. Och medan det stelnar så fortsätter jag pyntar och så gör vi dem sen. Det bästa förutom tomtelandet enligt Felicia med all julpyntning är ju när nissedörren har kommit upp. Hon brukar knacka på den, titta i brevlådan. Hon väntar ivrigt på att 1 december ska komma. Så då har vår choklad stelnat och har man lite svårt att få ut ur isbrickan så är det bara till att spola lite varmt vatten på baksidan så släpper de jätteenkelt. Det jag gör är att jag tar lite glasyr så att jag kan fästa marshmallowsen på chokladen. Sen doppar jag lite glasyr till, fäster mitt polkagriskross och sen är de färdiga. Och detta är som sagt så gott att bara röra ner i lite varm mjölk så att det blir varm choklad. Det är så gott efter kanske en kall dag ute. Sen har jag ett litet tips till och det är att göra en varm chokladstation. Det jag brukar göra det är att jag bara använder mig av O'boy, lite marshmallows, lite sådana här chocolate chips, polkagrisar. Man kan helt enkelt ta vad man tycker om i sin varm O'boy och jag gör en station av det. Så att om man har varit ute och pulka till exempel så kan man komma hem och göra sig en varm choklad. Okej, så nästa tips är att göra torkad apelsin med kanel. Det luktar så gott och jag brukar göra detta till min ljusbricka. Jag skivar bara upp apelsin in i ugnen på 50 grader i cirka 2-3 timmar. Och medan de är i ugnen så tänkte jag att vi ska göra det här som jag sa att jag skulle göra på vitrinskåpet. Det var faktiskt på min systers Instagram som hon har lagt upp att hon ritade på ett fönster och jag tyckte det var så fint. Så att jag letade lite inspiration på Pinterest och hittade det här. Och i min kommande video kommer jag faktiskt göra en väldigt stor sak på ett av våra fönster här i huset. Jag och Felicia ska göra det tillsammans så att det måste ni bara se för det kommer bli så coolt. Okej,
Okej, apelsinerna är klara och det är bara till att ta en liten ståltråd, binda fast en kanelstäng på dem. Alltså det luktar så ljuvligt i mitt kök just nu, eller i hela mitt hem rättare sagt. Och sen så bara tar jag lite mossa, två ljus, lite kottar och bara lägger det hur jag tycker är fint helt enkelt. Okej, så stora julpyntningen är klar. Det är lite små saker kvar, men vi har ju hela december på oss. Men nu kommer det bästa av allt, bakningen. Att få baka med Felicia. Så jag slänger ihop till en deg lussekatter och sen så bara myser vi och bakar. Då var lussekatterna klara och mitt hem luktar så gott just nu och vi är redo för första adventsfikan. Jag ville bara säga tack så jättemycket för till er som har tittat på den här videon och jag hoppas verkligen ni gillar den. Det kommer komma mycket fler sådana här videos där ni får följa med mig under en hel dag. Men glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det och så ses vi i nästa video.